Att demonstrera, det är viktigare än någonsin. Eftersom demokratin just nu är under aktiv nedmontering i Sverige. Regeringen vill kunna bevaka all vår digitala kommunikation. De delar ut skattepengar till de rikaste under hemligstämplade former. Och de inför lagar som inskränker yttrandefriheten. Men för Sveriges icke-vita invånare har det här landet aldrig varit en demokrati. För dem finns det ständig risk att bli förföljd av ordningsvakter, nekad sökta arbeten, stoppade av poliser, avvisade från butiker och restauranger, nekade ambulans och akutsjukvård och i många andra avseenden helt enkelt nekade grundläggande mänskliga rättigheter. Tidöavtalet som presenterades i oktober förra året kom därför inte som en chock. Om något så var det ett förtydligande av en process som redan har pågått i Sverige i många hundra år. Ända sedan vår hyllade Linné på 1700-talet delade in människor i raser och gav dem olika status har vi vita majoritetssvenskar noggrant och systematiskt byggt upp vårt vita överhöghetssamhälle på just de rashierarkier som Linné hittade på. Sveriges rikedomar grundar sig i exploatering och utnyttjande av urfolk, nationella minoriteter och icke-vita. Samtidigt så har vi på alla sätt försökt utradera det språk och de verktyg som beskriver rasism. Vi har till och med tagit bort det ur vår egen lagtext. Vi i Läkare mot rasism ser dagligen rasism i vårt arbete. Jag som vit läkare utövar rasism ständigt och omedvetet. Min rasism innebär en allvarlig och konstant risk för att skada andra, inte bara på jobbet utan även utanför jobbet. Vår arbetsmiljö är sämre än någonsin. Vårdplatser och bemanning skärs ner. Miljarder som hade kunnat bli löner till vårdarbetare tas istället ut i vinst av privata vårdbolag. Med Tidöavtalet så står vi dessutom inför en situation där vi riskerar att tvingas ange våra patienter och bedöma fattiga icke-svensktalande patienter utan tolk. Detta är en samhällskontext där regeringen vill utvisa människor på rättsosäker grund och internera asylsökande i läger. Vi kan helt enkelt konstatera att sittande regering har kastat alla former av medmänsklighet och spärrar över bord. Internationell media och organisationer larmar om den politiska utvecklingen i Sverige. Och det som idag står i deras artiklar och rapporter, det kommer att stå i morgondagens historieböcker. Vi i Läkare mot rasism vägrar att stå tysta medan det rasistiska, systematiserade våldet trappas upp. I egenskap av läkare och människor vägrar vi verkställa den brunblå regeringens folkförföljelser. Vi kräver